Thank you.
Men av frihetens frukt med i kroppen. Er dere med? Ut av leden for landet vårt. Og alle fjell og Thank you.
Ja. Det är det bästa. Vi är så söta. Ja. Ja, det kan vi. Det är kommer vi lite på? Ja, det kan hända på all slags. Ja, men bara... Vi kan köra på kursen och ha softis. Ja, jag kommer gå på kursen. Vad säger du om det ska? Jag vet inte, jag är inte riktigt. Är det på kursen? Ja, på kursen. Oh ja! Ja, det gör jag. Thank you.
Ja, det må du.